Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så ska vi snacka om nya skins. Det kommer alltså lava pack som är på gång att släppa. Så man har hittat i koden hur i princip de här kommer se ut. Och det har varit rykte länge och då var det enligt ryktesvägen så var det att det skulle komma samma som ice packet med samma skins där. Black Knight, Raven. Och vilket, Love Ranger. De kom ju Ice Pack och då så trodde folk att det skulle vara lava. Istället bara att göra om det till lava. Men, nu har de släppt bilder på det. Det här kommer skinsen se ut. Jag tycker personligen, de ser riktigt nice ut. Det är ju en Frostwing, fast jag tror den heter Lava Wing, som glider. Sen har vi en Battlehound. Molten Battlehound heter den. Och den andra heter Molten Valkyrie. Jag tycker de ser riktigt bra ut. Ni får gärna lämna en kommentar på videon och skriva vilken av dem ni tycker är snyggast. Köper ni dem så glöm inte använda Jawstank i eran supporta creator så att jag får en del av den kakan. Skicka gärna en bild på min Instagram. Även den, Jawstank. Gå in och följ mig där. Det ni ska få se nu, det är en video tillsammans med Jumomil som jag klippt ut från en livestream. Riktigt chill game. Hoppas ni njuter av detta. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej! Knockat. Gott mos. Gamlingar är alltid trötta, stämmer. Du har rätt. Jag säger inte emot. Det vet ju du liksom. Ja, gör det. De är här. Precis bra för mig nu. Ja, nu ser jag. Våra två taggare. En är vid. Han är HS-ad, knockad. Vart var den andra vägen? Han lär ju flyga iväg eller? Ja, det gjorde han. Bakom. Han är vid. Ser inte var han är. Han är död! Bra där! Det kommer fler folk här vid denna som flyger upp. Geyser. Han har en punkkula. Inte länge. Han är död. Bra! TTV, by the way. TTV, let's go. Mansion. Jag tror det är tredje rift jag har sett den här matchen. Där nere folk. Jag gör samma taktik som innan. Vilken var det? Jag dyker. Landa på dem och ta meningen. Jaha. En är taggad hårt. Han är taggad hårt. Nej. Nice. Ah, taggar du alla så mycket? Jag vet. Kommer någon mer? Alltså, jag ser knappt vad han är. Jag bara håller in knappen och skjuter. Och så. Håller du in knappen? Ja, du med. Vad tror du jag gör? Jag har ingen sköld. Han är taggad. Åh, det var ett annat team. Jag trodde det var hans sista kompis. Han är knockad. Det kommer en till. Galtropet. Tid. Så ja! Let's go TTV, by the way! Nej. Nice. Alltså, jag var så självsäker på att det var hans kompis och åker lite spry i mig. Jag har campfire och tre big shields. Ja, jag hade 6 minisen och en smoke. Nice.
Men jag tar slöpen direkt, jag hörde ett skott. Kör hårt. Ja, du är Big Shield också. Ja. Vet inte var de kommer ifrån alltså. Jag vet inte ens vad det var på oss då sköt. Nej, jag vet inte heller det riktigt. Här bakom är folk, men det är de är typ utanför storm. Och i fight. Bakom mig. What, vad är du? Där vi var innan. Ja, jag är högst upp här alltså. Här är bakom. Är vi sniper? Jag har en. Jag springer upp på berget. Eller hur, Nitos? Ibland så händer det. Åh, rip speedboing. Ska vi dra igen? Den här. Kom. Han är knockad. Det lär vara en till. Kanske inte. Vilken quickscope man fick in där alltså. Här. Taggar själv. Bra jumbo. Jävla minigun alltså. Åh, oh, där är jag. Jaha, jag hade 1000 skott. Okej. Jag springer till de här gejsarna. Gör det. Här är bollar om du vill ha det. Ja, minigun nu. En flyger här vid, in mot Lonely. Du kommer vara själv direkt om du landar på. Mm, han är själv också, så frågan är om det inte är lite värt ändå. Hur var hans träff men inte mitt, ärligt talat? Ja, det är så jävla bra jobb. Snacka om distraction alltså. Jag har inga kills, men jag taggar lite folk. Lite. Jag har big kill. Ja, jag har det. Vi kan ta riften här. Ja, fast jag måste ladda om min skål. Och jag är ensam inte. Ja, Nitos, det är så jäkla stressande med minigun-ljudet alltså. Where are people? Bra fråga, man borde ju se dem nu tycker jag. Vart landar vi? Ja, här har de kommit ut på retail. I retail? De har kommit ut ifrån, de är precis under dig nästan. Där är jag springen. Det är två. En knockad. All right. Två banana med minigun. Taggar, skön. Han är vit, ja. Bra. Jag fick kills! Yay! You can do it. All right. Den här Arvid. Hittar du en sån? Du hade en sån på dig. En vad? Minigun? Nej, jumppad. Hej Monsi. Vinn nu då. Ja, vi ska. Här nere. Det är gud, det är gud mig. Det är folk här vid. Nästan precis vid mig alltså. Ser de inte. Ja, där. En av dem är knockad. En annan gör ingen sköld. Han har den nya pickadollen. Han bara flög iväg. Oh shit, vad han taggade mig! Den gör ont om man träffar alltså.
Yay! Minigun! Du hade 8 kills, eller? Ja. Ja, men du säger att du inte har några kills. Jag hade fan 10, du 8. Det är ju skitbra game ju. Brapp! 1600 damage to play. Minigun. Hade du det? Japp. 7 assist. Damage to play is 2-3, dock. Boom, baby. Så gör man om man inte åker bry sig när man spelar. Ja, vinner. Nej, jag menar plocka upp en minigun.